Men det blir ett med problemet direkt. Det är ju, men det är ju ett nollsummespel ju. Tänk inte på det nu. Va? Tänk inte på det nu. Jag ska inte tänka på det. Nej. Du har hört det senaste. Har du hört det senaste? Nej, vad är det? Helvete. Alltså, det jag tänker vakna upp i morse, va? Och det är alltid det handlar om. När du väl börjar du se hur det hänger ihop, va? Då fattar man ju att fan, det stämmer ju! Allt stämmer, va? Vad är det som hänger ihop? Den senaste grejen nu, vet du, morse kom jag på det. Ja. Vadå? Alltså, Stockholm. Ja. Stockholm är för fan, det är ju egentligen Göteborg. Det är ju sant. Det finns ju hur många bevis som helst. Det handlar bara om museum, vet du? Vilka då? Ja, men du vet, du kan ta Stockholms blodbad. Stockholms blodbad ägde rum november 1520. Okej. Okay. Bara, alltså, samma månad, fast 1962, föddes Lasse Kronér. Okej. Okay. Är det slump? Är det slump? Är det slump eller sammanband? Är det slump eller sammanband? Det är ett sjukt. Sammanband? Är det slump eller sammanband? Göteborgs hamn, kan jag säga. Göteborgs hamn. Det grundades 1619, Anders. Okay. Då splittar du upp det talet, va? Och så multiplicerar du. Då får du 1 plus 6 plus 1 plus 9. 1 plus 6 är 7. 1 plus 9, det är 10. Då får du 17. 1 plus 7, det är 8. Då får du 08 där, vet du. Ja, just det. Det hänger ihop. Det handlar om att se det. Jag kan säga att Stockholm har 9 bokstäver. Okay. Göteborg har 8 bokstäver. 8 plus 9 blir 17. 1 plus 7. Får du 08 igen? Det hänger ihop. Det är så sjukt det är. Gröna Lund, 9 bokstäver. Ja. Liseberg, 9 bokstäver. Okay. Det blir 17 också. Ja. Brommapojkarna, 14 bokstäver. IFK, 3 bokstäver. Det blir 17 när du lägger ihop det. Det hänger ihop. Allt hänger ihop. Gustav den andra Adolf dog i 30-åriga kriget. Ja. När han föddes var han 0 år gammal. Ja. Dör gör man bara en gång. Ja. 031. Där har du Göteborg. Det hänger ihop. Ja, det är så himla sjukt.